Renault 20 i undanmanöverprov för 12 år sedan. Nu har Renault återkommit med en ny familjebil. Vad har hänt med märket på ett årtionde? Kommunikationsministerns recept för färre olyckor bland unga förare. I Trafikmagasinet från Falun. God kväll. Vi börjar med ett brev ifrån ambulanspersonalen i Sundsvall där det står så här. När larmet går för en hjärtinfarkt eller svår trafikolycka, då gör vi vårt yttersta för att komma snabbt och säkert till patienten. Inte sällan kan en försening med bara någon minut betyda att patienten dör. Att vi försenas beror ofta på oförstående bilister som inte vet eller inte kanske törs hålla åt sidan när de ser oss i backspegeln, det vill säga om de överhuvudtaget tittar i den. Ja, så långt brevet från ambulanspersonalen. För att uppleva hur vi bilister reagerar så åkte vi med Anders Nyström och Ove Larsson vid en utryckning i Falun. Den här bilisten tittar uppenbarligen inte alls i backspegeln och när han upptäcker ambulansen då vet han inte vad han ska göra. Om föraren smugit upp med ena hjulparet på trottoarkanten så hade ambulansen tjänat värdefulla sekunder. Det största problemet är när bilisterna tvärnitar framför och gör häftiga manövrar i sidled. Det bästa vore om alla försökte ta det lugnt mot ett blåljus och följa med i samma riktning så att säga. Försöka ta sig in åt sidan så lugnt som möjligt. Här ser man hur bilisterna efter bästa förmåga försöker lämna fri väg. Men risken för missförstånd mellan bilister skulle nog minska ytterligare om vi använder backspegeln lite mer. Det anser utryckningspersonalen som är kritisk. Vi är inte helt missnöjda, men vi tycker väl att en del trafikanter inte uppträder på ett sådant sätt som man borde kunna förvänta sig av dem. Vad betyder då det här för ert jobb? Det betyder ju att vi får längre tider för att nå patienterna. Vi är tvungna att ta kanske lite extra hänsyn för att på ett säkert sätt kunna komma fram till den patient som behöver vår hjälp. Hur ska man då göra när man ser blåljusen i backspegeln? Ja, reglerna är enkla. Du ska på alla sätt ge plats åt utryckningsfordon om det kan ske utan risk, heter det. Exakt vad det här betyder, ja, det framgår väldigt dåligt. På Trafiksäkerhetsverket säger man att den bedömningen måste bilisten göra från fall till fall. Men samtidigt som man bilist alltså ska göra allt man kan för att underlätta för utryckningsfordon så har man alltid själv ansvaret för hur man gör det. Varje år dödas runt 200 i trafiken i olyckor där alkohol är inblandad. Idag är den nedre straffgränsen 0,5 promille. Om några dagar ska riksdagen besluta om en skärpning. Helt onödigt tycker en del, medan andra kräver en nollgräns. För- och nackdelar med olika gränser ska vi reda ut här i studion tillsammans med Hans Laurell. Välkommen Hans. Du är trafikforskare, har studerat de här frågorna i många år och kommer nu direkt från USA. Det kan vara intressant att höra, vad är på gång på den här fronten där borta? Ja, USA har ett enormt problem med just alkohol och trafik. Men nu kommer det en del radikala lösningar. Bland annat har man infört nollgräns för den tunga trafiken i alla stater. Vissa stater inför sådana saker som nattliga körförbud för unga förare. Man har infört det vi diskuterar idag alltså. Idag här i Sverige då, här är den lägsta straffgränsen just nu 0,5 promille. Men nu diskuteras två alternativ. Dels regeringens förslag med en sänkning till 0,3 promille. Det är i varje fall det förslag som ligger just nu. Och sen det andra förslaget då från trafikutskottet i riksdagen, det är på 0 promille.
Ja, det här är ju siffror som man kanske inte säger så mycket i sig, Hans, men du kan förklara, vet jag, hur mycket man måste dricka för att komma upp i 0,5 som idag är den lägsta straffgränsen. Ja, det är svårt att dra generella slutsatser, men man kan titta på individuella fall. Man kan titta på ditt fall, hur mycket du behöver för att komma upp till den här gränsen. För det har vi ju provat i försök där vi har haft Rikspolisstyrelsen som medverkande också. Och vi lät ju dig här dricka som vi trodde skulle ta dig till den här nivån i samband med en måltid. Och vi har noteringar här där det står alltså att du började dricka klockan 18.15 och började med en 4 whisky. Du tog 2 stycken starköl och sen 2 stycken likör. Och avslutade hela efter ungefär 3 timmar med 2 stycken gingroggar. Och då så slutade du på enligt polisens mätinstrument på 0,65 promille. Sen så kommer det ett säkerhetsavdrag på det där som reducerar det värdet till 0,45 promille. Och då ligger du under den straffbara gränsen på den väldigt, som jag tycker, väldigt stora konsumtionen. Men som har då skett över dels 3 timmar, men framförallt har skett i samband med mat. Och det är väldigt en viktig förutsättning i sammanhanget. Jag hade alltså fått köra bil i det läget. Ja, men hur mådde du då? Ja, definitivt inte så jag skulle ha satt mig bakom ratten i en bil. Jag var klart påverkad. Ja, det är den upplevelse som alla de riksdagsmän och folk från departementet har som vi har bjudit in för att göra den här typen av försök med. De har fått dricka en viss mängd alkohol och inte egentligen kommit upp till 0,5 promille, men ändå känner så tydligt av det att de är helt förbluffade över att det kan vara tillåtet. Ja, det är som du säger, det var förbluffande verkligen. Men nu ska ju straffgränsen sänkas. Om man går ner ända till noll då, vad skulle det innebära? Innebär det att jag inte kan ta en lättöl till lunchen nu om jag vill göra det? Ja, här finns ju många myter om punschpraliner och allt sånt där. Och vi har gjort försök och folk har fått dricka lättöl till lunch. Till en lagad måltid alltså. Och då har vi inte hos vare sig män eller kvinnor i olika viktklasser kunnat påvisa att de har kommit över 0 promille just därför att det sker ihop med mat. Så att lättöl kommer inte att utgöra något problem. Och de här punschpralinerna, det kan du räka i dig så mycket du tål och ändå inte komma upp i något mätbar promille. Du och jag tror väldigt många med dig är för en nollgräns. Ja, det är jag. Men andra alternativet, det är ju i varje fall som det ser ut just nu 0,3. Vad skulle det innebära om vi fick den gränsen? Ja, i ditt fall här så får vi väl förmodligen plocka bort de här gingroggarna. Men och ändå så har vi då faktiskt den här beklämmande konsekvensen, tycker jag, att alkohol och trafik, som vi normalt pratar om det, hör inte ihop. Nej. Men i lagens mening så hör uppenbarligen alkohol och trafik ihop. Det återstår att se vad riksdagen fattar för beslut. Men det finns också andra, jag ska väl säga, lösningar eller hjälpmedel, eller vad vill du kalla det? För att hindra folk från att köra när de är påverkade så har man uppfunnit tändningslås som gör att du kan inte starta bilen om du har alkohol i utandningsluften, för att du är tvungen att blåsa i ett instrument innan du startar. Och vi har ju ett sånt här, men för att vi ska se att det fungerar så är det bäst att du tar lite öl här. Vi har en sån bil här i studion idag. Det är en av de första i Sverige. Så, då vandrar jag över till Claes Edqvist. Välkommen, Claes. Tack. Och här har vi alltså den bilen. Och om jag vrider på tändningen nu så ska den alltså inte starta, va? Nej, det kommer den inte göra. Det gjorde den inte. Och det här är då alkolåset som det kallas. Ja. Och det blåser jag i då. Ja, du blåser i det här nu och så ska vi se vad som händer. Nu sa den ifrån. Och den räknar promille i en rasande takt där den är redan uppe i 0,5. Nu är han uppe i 0,54. 55 och där stannar den. Och det beror ju då på att du dricker ölen här nu och den ger han direkt utslag för. Men om jag ber någon annan blåsa, jag kan ju be dig blåsa, då startar ju bilen. Ja.
Nu säger han till här igen och du får alltså blåsa på nytt om ett tag igen för att se om det händer någonting. Då har du alltså möjligheten i det här fallet, om du bara dricker nu, att väntar du ett tag så går det att starta bilen. Om du skulle låta mig blåsa till exempel innan du är medveten att du är onykter, så skulle det naturligtvis fungera. Men efter 6 minuter, då börjar han ge signal igen som talar om att du måste blåsa en gång till. Och om du inte blåser då, inom en viss tid, så har du ett sånt högt ljud i bilen att du kan inte vistas i bilen. Det är då ett fruktansvärt ljud. Varför är man från försäkringsbranschen intresserad av det här? Ja, vi på Hedemora Bilteknik tillsammans med Stadshälsan vill göra ett projekt av det här inför 1990. Vi sysslar med trafiksäkerhet och det här är ju ett sätt att bidra till att de som vill göra någonting åt sitt problem men som kanske kan åka på ett återfall inte kan åka med bilen. Sånt här finns ju redan utomlands, det har du erfarenhet av, Hans. Hur fungerar det där? Ja, det finns i lagstiftningen i både delstaten Victoria i Australien och i Kalifornien till exempel. Och där ger man alltså de möjlighet, såna här återfallsförbrytare i onykter körning som har alkoholproblem men som också har ett behov av att kunna köra bil därför att, av yrkesmässiga skäl eller av andra transportskäl. Så skulle det förstöra deras liv om de fick körkortet indraget. Men då kan domstolen döma till att de får behålla körkortet och de får köra under förutsättning att de har en sån här anordning inmonterad i bilen. Och den får de betala då själva också. Är det realistiskt för Sverige också? Ja, jag kan inte se annat än att det skulle kunna vara det om vi kan få domstolarna i vårt land att också döma till såna här saker. Debatten om promille går vidare. Tack ska ni ha. För snart 10 år sedan försvann Renault från den svenska marknaden. Sedan några år tillbaka så importerar Volvo den lilla R5-an och ska nu också försöka sälja den här, den lite större modell 19. Det är en bil som på många punkter faktiskt konkurrerar med Volvos egna modeller och dessutom förstås en hel bukett japaner. Bortsett från Renault 5 så har det varit synligen tunnsått med Renault-modeller på den svenska marknaden de senaste 7 åren sedan Volvo tog över Renault-agenturen. Volvo har inte velat ha konkurrens, säger elaka tungor. Men nu kommer den här, Renault 19, en helt ny bil. Det är en bil som i första hand ska konkurrera med de stora småbilarna, det vill säga bilarna i golfklassen, plus japaner som Toyota Corolla och Mazda 323. Men nya R19 konkurrerar också med Volvos egna modeller, nämligen holländska 440. En del av komponenterna är de samma, exempelvis motor och växellåda. Renault 19 har fått ett ganska eget och mycket tufft utseende. Den är förresten ritad av den italienska karossskräddaren Giugiaro och det betyder förstås att bilen i allra högsta grad har en modern form med låg front och mycket högt bakparti. Renault är alltså en stor småbil, ingen mellanklassbil och det märks på priset. Den billigaste 3-dörrars GTS kostar 89,9 och den dyraste sedanmodellen för 104 000 kronor. Servicekostnaden för de 3000 första milen är 1708 kronor. En framskärm går på drygt 800 och samma pris ungefär för en strålkastare. Konkurrenterna då? Jo, den finns som sagt inom Volvo-handeln. Volvo 440 till ett pris av 112 900 kronor. Motorn är densamma som i R19. Och det här, det är Volkswagen Golf i CL-version. Det betyder 90 hästars motor, ett pris av 94,9. Golfen finns också med mindre motor till ett lägre pris. Men tillbaka till R19 och då TXE-modellen som har fjärrmanövrerat centrallås. Interiören tycker jag är riktigt trevlig. Den känns ombonad, lite smått lyxig faktiskt. Och det finns gott om småfinesser. Det här är ett exempel på en småfiness. En täckplåt över stereoanläggningen. Det kanske kan räcka för att lura stereotjuven. Baksätet får också godkänt. Benplatsen är riktigt hygglig, men nackskydd saknas och huvudhöjden är något begränsad för baksätespassagerarna. Framhjulsdrift är givetvis en måste för en ny bilmodell och så givetvis också på den här R19. Det var länge sedan Renault hade någon bakhjulsdriven modell. Vad ska man då tycka om det här? En ny liten främmande modell på den svenska bilmarknaden. Ja, Trafikmagasinet har som vanligt låtit testfamiljen med Mimmi och Tommy och deras 2 barn provköra R19 en vecka. Den här bilen är ju alldeles ny i modellen och jag har inte så van vid Renault, men jag tycker nog att
motoreffekten passar mig då rätt bra. Lite trång tycker jag den är inne. Benen har lite svårt att få plats med det. Speciellt känns när man ska gå ut eller gå ur bilen. Sen tycker jag att de har lyckats rätt bra annars med själva miljön där inne. Verkar vara hyfsad plats för ungarna där bak eljest. Ja, bilen tycker jag räcker gott och väl till en familj på 4. Man kan ju fälla ner också sätet för att utnyttja bagaget lite mer. Visserligen får ju inte barnen plats då där bak, men sen tycker jag nog att sätena är lite för korta. Man känner inte stödet ända fram till knät, under knät, utan man blir lätt trött i benen om man kör en längre sträcka. En sak som är ganska fiffig det är att bensinmätaren är digital, så den visar hur många liter som är kvar i tanken. Ja, visst kan man hålla med om att det är en ganska trivsam interiör i den här nya Renault 19. Tidigare franska bilar och särskilt då Renault har ofta varit väldigt virriga när det gäller instrument och reglage och sånt där. Det här är helt annorlunda. Här tydliga instrument, reglagen sitter så man når dem lätt. Man har en ställbar ratt. Och ventilationsanläggning alldeles utmärkt. Det här är väl möjligen något man kan ha synpunkter på. Det sitter några knappar alldeles lika intill varann. Men de har å andra sidan så skilda funktioner så det spelar ingen större roll. Totalt tycker jag nog att fransmännen nu har lyckats att göra en trivsam, trevlig interiör. Och det är ju alltid en bra bit på vägen. ...71 decibel blev värdet för nya R19, vilket ska jämföras med de 68 decibel som normbilen Volvo 740 har. Det vittnar faktiskt om att R19 är lite surrig. Omkörning då, från 70 till 110, jo den går på 7 sekunder och det är en ganska hygglig siffra det. Faktum är att R19 med sina 95 hästar känns riktigt pigg. Franska bilar har väl tidigare haft rykte om sig att vara lite gungiga och därmed svåra att bemästra i ett sånt här undanmanöverprov. Men dit hör definitivt inte nya Renault 19. Den är riktigt trygg och känns väldigt säker att köra. Och jag tror heller inte det är några problem att köra den med full last. Nåja, problem och problem. Visst niger nya R19 i undanmanöverbanan med full last och som ni själva såg så krävs det en hel del av föraren för att klara slängighet. Franska bilar under skalet då? Ja, det brukar åtminstone tidigare vara en hel del av tokerier. Får se vad franska konstruktörerna hittat på för R19. Ja, vi kan väl börja med att notera att framvagnen verkar vara väldigt robust gjord. Den har fjäderben, så kallade flytande bromsok som är enkla att jobba med och ventilerade skivbromsar. Den här inteckningen verkar ju vara tjusig, men snarare så är det en täckpapp istället för skyddsplåt. Och det här, det är växelspaksöverföringen som väl verkar i billigaste laget. Ska en sån här vek konstruktion verkligen hålla i längden, tror? 34% av karossen är galvaniserad och det är tur när man ser en sån här konstruktion med skrymslen och vrår och till och med massor av hål. Och det här, det är väl tokeriet till max. Att bara komma på och göra en ljuddämpare på det här sättet. Bakvagnen har så kallad torsionsfjädring, det vill säga två fjäderstavar som ligger på tvären under bilen. Det är en låg konstruktion som ger ett bra bagageutrymme ovanpå. Tyvärr ligger bensintanken bakom bakaxeln. Motorn är fyrcylindrig, den är tvärställd, är på 1721 kubik och ger 75 eller 95 hästkrafter. Båda motoralternativen har bränsleinsprutning och helt elektronisk tändning som egentligen aldrig behöver justeras. Totalt måste sägas att motorn är servicesnål. Bagageluckan är stor och utrymmet är faktiskt imponerande. Men trots att luckan går ända ner till stötfångarkanten så är tröskeln lite väl hög. Fyra stora väskor går utan vidare in. Ja, låset, det får avgjort underkänt. Det tog bara knappt 2 minuter att få upp utan skador. Men dörrkarmen är väldigt stabil och kan faktiskt inte forceras utan att man bryter sönder hela dörren.
Hur kommer då R19 att slå på den svenska marknaden? Ja, det är väl ännu ingen som vet det. Men troligen så kommer den både att tilltala en del med sina finesser och stöta ifrån sig andra för sina fadäser. Renault har lagt sig i golfklassen med den här 19-modellen. Det vill säga bland de lite större småbilarna. Och det tror jag är helt rätt. Där hör den hemma vad det gäller utrymme, vad det gäller prestanda och framförallt vad det gäller pris. En av konkurrentbilarna till Renault 19 är Volvo 440. De har mycket gemensamt, bland annat motor och växellåda, men Volvo ligger betydligt högre i pris. Och det tror jag kan ge den här Renault en chans i Sverige, särskilt som man också rensat bort mycket av de typiska tidigare franska krångligheterna. Visst finns det en hel del som talar för Renault 19, men det finns också en hel del som talar emot, och det gör vagnen väldigt svårbedömd på den svenska marknaden. Men att köpa är trots allt ganska bra. Priset ligger hyggligt till, och för den dyrare modellen måste man säga att utrustningen är minst sagt omfattande. Man får med R19 ganska mycket bil för pengarna och särskilt mycket utrustning. Att äga, det blir bra. Egentligen borde det kanske vara ett kryss mellan bra och dåligt. För lyckas Volvo sälja förhållandevis många R19, ja då blir bilens andrahandsvärde bättre och ägandekostnaderna lägre. Men lyckas inte försäljningen, ja då blir det tvärtom. Bränsleförbrukningen vid blandad körning är förresten 0,78. Att serva, det blir dåligt, åtminstone till att börja med, till Volvo-folket lärt sig bilens konstruktions- och reparationsmetodik. Reservdelspriserna är för all del inte allt för avskräckande, men servicen kan ändå bli problematisk eftersom många gamla Volvo-mäckar helst vill jobba med det de kan, det vill säga Volvo, istället för kanske lite udda Renault-modeller. Dagens komplicerade bilar kräver bra och lättfattliga instruktionsböcker, men i Renaults fall så blir betyget lågt. För såna här nystan av linjer, ja det är ju rena skräckexemplen, det säger Sissel Reinert som är expert på informationsteknik. Och så här summerar hon. Det är en dålig översättning, underliga texter som verkar direkt översatta från franskan med lexikon. Och varningarna i boken är skriven med mindre stil än övrig text. Ja, Renaults instruktionsbok, den är ett perfekt exempel på hur en sån här inte ska se ut. Det här är Mariette Orell i Skellefteå. Tillsammans med sin kille besökte hon en bilfirma för att provköra och kanske köpa bil. Hon fick nycklarna i hand, åkte iväg, men råkade kana in i en framförvarande och skadade bilens front. Tillbaka hos bilhandlaren så fick Mariette skriva under ett papper på att hon var skyldig till skadan. Beskedet från bilförsäljaren var att om Mariette valde att köpa en bil så skulle hon slippa betala självrisken. Men Mariette avstod och fick istället ett krav på 1200 kronor, det vill säga halva självrisken. Och nu tvekar Mariette, måste hon betala? Nej, inför ett bilköp så vill man ju precis som Mariette provköra bilen. Det ligger kanske inte i bilförsäljarens intresse att informera den blivande bilköparen att det är en förhöjd självrisk om vederbörande skulle förorsaka någon skada på bilen. Han vill ju sälja bil. Det är ju så att bilfirmor har ju en flytande försäkring med mycket höga självrisker. Men har de inte informerat om den här förhöjda självrisken så har de heller inte rätt att ta ut den utav den blivande köparen. Utan i det här fallet var hon ju vållande och då klart att hon ska betala självrisk, men det får bli en normal självrisk, cirka 700 kronor. Nu finns det ju många firmor som har en goodwill att de tar aldrig ut någon självrisk överhuvudtaget om det händer någonting. Sen finns det några firmor som har ett blankettsätt där man alltså fyller i och talar om att händer det någonting så är det alltså en förhöjd självrisk. Men då vet man ju också det. I Mariettes fall så har hon ju fått betala 1200 kronor i självrisk och det är alldeles för mycket. Så hon ska alltså ha pengar tillbaka.
förra trafikmagasinet ifrågasatte vi dagens körkortsutbildning som är mycket oförändrad sedan 50- och 60-talen. Vi redovisade också att man från politiskt håll hellre tillsätter utredningar än kommer med kraftfulla åtgärder för att minska olyckorna bland unga förare med färska körkort. Ja, vad säger då de högsta politiskt ansvariga i de här frågorna? Med svenska folkets åsikter i handen så vill vi ha en kommentar av kommunikationsminister Georg Andersson. Vi ville fråga honom om det inte är dags att sluta utreda och istället fatta beslut i de här viktiga frågorna. Men genom en sekreterare så låter Georg Andersson hälsa att, citat, han bedömer inte frågorna så angelägna att han är beredd att ställa upp för en intervju. Nu efter programmet så har Georg Andersson hört av sig i ett brev och hänvisar till ett, citat, fatalt missförstånd. Jag uppfattade inbjudan som ett önskemål att jag skulle kommentera en opinionsundersökning och det var detta jag avböjde, skriver ministern. I samma brev betonar han att något radikalt inte kan göras åt körkortsutbildningen förrän en utredning gjort en samlad översyn. Arbetet ska bedrivas skyndsamt, så långt ministerns brev. Utredningen, den ska vara klar i maj 91. Ledamöter och ordföranden är enligt vad vi erfarit ännu inte utsedda. Apropå utredningar om trafik så sa chefsjuristen på vår högsta trafikvårdande instans Trafiksäkerhetsverket så här i samma program. Har det inte utretts tillräckligt mycket nu? Är det inte dags att komma till skott? Och jag kan hålla med om att det har utretts väldigt mycket på det här området. Utan att det har kommit till några praktiska resultat. Ja, det är väl det som är det viktiga. Och jag tycker att det är dags nu att vi kan göra någonting radikalt på utbildningsområdet. Ja, ja, något radikalt på utbildningssidan alltså efterlyste Björklund. Sen där programmet sändes för 2 veckor sedan så har Trafiksäkerhetsverket där Björklund arbetar tillsatt ännu en utredning. Denna gång tillsammans med NTF. Utredningen ska titta på om halkundervisningen gör oss till sämre bilförare, något som är känt i Norge i flera år och i Västtyskland sedan ett årtionde. Den här utredningen, den ska hålla på till 1993. Omprövning av körkort ska en annan utredning titta på. Svenska folket har i en opinionsundersökning byggd på ett riksgenomsnitt visat att hela 80% anser det fel att körkortet som nu gäller hela livet utan vare sig hälso- eller kunskapskontroll. Den här frågan anses alltför politiskt ömtålig, men i åtskilliga andra länder där krävs förnyade prov. Vi ska visa hur det går till när man förnyar körkortet i USA. Intervallerna kan variera, men ungefär vart 50 år måste man förnya sitt körkort i åtskilliga amerikanska delstater. Have studied the Florida handbook? Yes. And you are prepared to take a complete exam? Yes, ma'am. I körkortsregistret kollas eventuella trafikbrott enligt ett poängsystem. Allt för många poäng betyder att körkortet inte får förnyas. I teoriprovet ingår att känna till både nya trafikregler och nya lagar som kommit till sedan man senast förnyade körkortet. Kunskapskontrollen anses mycket viktig för att öka trafiksäkerheten. Runt 50-årsstrecket är åtskilliga som underkänns i synprovet och får komma tillbaka med glasögon innan körkortet förnyas. So the light comes on. Read line 1 all the way across. Okay. 9, 5, 8, 4, 7, 9. Har man misskött sig i trafiken under den senaste 5-årsperioden och kanske varit inblandad i flera olyckor, ja, då får man också bereda sig på en förnyad uppkörning. Och blir man godkänd har man det nya körkortet i hand efter cirka 20 minuter och omräknat i svenska kronor så har det kostat runt 100-lappen. Vetskapen om att körkortet inte gäller hela livet utan kunskapskontroll utan måste omprövas regelbundet, ja, det anses bland trafikforskare i USA ha bidragit till ett lugnare tempo i trafiken och också till större medvetenhet när det gäller nya trafikregler. Dåliga lås i våra bilar har Trafikmagasinet klagat på i flera år. Och nu får vi stöd både från försäkringsbranschen och Trafiksäkerhetsverket som visar siffror på att stulna bilar varje år är inblandade i mellan 60 och 90 dödsolyckor. Försäkringsbolagen och Trafiksäkerhetsverket förenar sig nu med Trafikmagasinet i kritiken mot bilfabrikanterna. Och man efterlyser också uppfinningar som ska försvåra för tjuvarna.
Bilradion är ett trevligt sällskap och inte minst så här år så kan Riksradions trafikinformation vara värdefull. Och med den nya generationen radiomottagare så kommer trafikinformationen fram också om man lyssnar på band eller har volymen neddragen. RDS heter systemet som står för radiodatasystem. Utbyggt kommer att vara mycket avancerat, men redan nu håller RDS-apparaterna reda på starkaste sändare. Det betyder att om man till exempel väljer Riksradions P1, RRP1 alltså, kan man sedan köra genom hela Sverige utan att behöva byta sändare. Radion är, ska vi säga, automatväxlad. Man får också i klarskrift reda på vilken station man lyssnar på, något som annars kan vara svårt att veta. I till exempel Mälardalen finns över 20 olika stationer att hålla reda på. I det här fallet är det alltså Radio Västmanland. Idag finns en handfull apparater med RDS i prislägena från 3000 kronor och uppåt. All import av äldre bilar utan katalytisk avgasrening bör stoppas, anser Naturvårdsverket. Det skulle göra det omöjligt att importera och registreringsbesiktiga äldre bilar. Det här är bilder från när Trafikmagasinet visade byråkratin kring egenimport av en entusiastbil från USA häromåret. Naturvårdsverket vill nu ändra reglerna för att minska trycket på bilprovningen som har svårt att hinna med de omfattande avgastester som genomförs före besiktning. Dessutom skulle ett förbud gynna miljön, anser Naturvårdsverket. Cirka 100 000 har veteranbilar som hobby och förslaget från Naturvårdsverket har väckt stark irritation. Ett förbud mot att registrera in äldre bilar som varit avförda ur registret skulle slå hårt mot ett stort fritidsintresse, anser man. Naturvårdsverket vill införa förbudet att registreringsbesiktiga bilar utan katalysator redan från årsskiftet. Bollen ligger nu hos miljöminister Birgitta Dahl. Ett besked från Naturvårdsverket väntas inom ett par veckor. En sällsynt bil i väst har vi fått stifta bekantskap med på tv-bilderna från Berlin den senaste tiden, nämligen den tvåcylindriga östtyska folkbilen Trabant, tidigare mycket ovanlig utanför järnridån. I öst är den lika värdefull som Mercedes-bilarna är i väst. Väntetiden är upp till 10 år. Bottenplattan består av plåt. Karossen i övrigt i plast. Karossdelarna är därför mycket enkla att byta och utseendet har inte förändrats mycket sedan 50-talet. Interiören är enkel med hastighetsmätare som enda instrument. Den inre säkerheten är ålderstigen med våra mått mätt. I väst skulle vi säga att det här är en bil för två vuxna, men i Östtyskland är det en familjebil som används ofta av både 5 och 6 personer. Under huven sitter en tvåcylindrig tvåtaktare med luftkylning. Den utvecklar 26 hästkrafter. Den har en tändspole per stift. Allt är mycket enkelt för att kunna repareras och servas utan specialkunskaper. Motorn är också mycket enkel att byta. Karossen håller ofta betydligt längre. Värmen, ja, den är av samma typ som på folkvagnarna i väst. Bränsletanken, ja, den rymmer 26 liter oljeblandad bensin. Det ger en räckvidd på ungefär 30 mil. Och väntetiden på en sån här ny Trabant, ja, den är 8-10 år.